Hallå, det är Bertram. Igen. Sitter här med min gitarr. Men tyvärr funkar det inte så bra när jag spelar min gitarr. För mikrofonen får inte med det hela. Jag prövade precis typ 5 minuter sedan. Nej, 1 minut sedan. Så prövade jag spela. Och den videon, det blev faktiskt bra. Fast om man kunde höra min jävla gitarr. Och det kunde man inte. Så det blev lite synd att man inte hörde min gitarr. Så därför kommer jag inte spela. Fast jag kommer spela efter den här videon. Så ser jag inget fast... just det, jag skulle berätta. Vänta. Nu tar den lite. Hoppas det går bra för de som kollar. Okej, det där var lite. Jag har gjort 2 videon på min blogg idag och de kommer inte komma ut för att kolla. Det har hänt något med min iPod. Det kanske funkar imorgon. Fast det funkar inte idag, så fick jag mikrofonen i munnen. Kan inte. Det funkade inte idag, konstigt nog. Jag kunde inte lägga ut videorna på YouTube, så jag måste lägga in dem på min data och sen så allt sånt crap. Skit. Så det kommer inte ut idag. Kanske imorgon eller övermorgon. Och alltså, jag hoppas inte den kommer ut efter jul, för det blir bara jobbigt. Jag vet inte varför. Fast jag hoppas inte. Så ja. Den första videon, den var 10 minuter. Snälla, kolla igenom den hela och likea den och allt så. Snälla. Och sen så, ja, den var 10 minuter. Det är promenad med Bertram 3. Promenad med Bertram 3. Och sen så den andra är en hemlisvlogg. Kan man kalla den. Hemlis. Kolla jag ditåt. Så ni vet det. Kolla ditåt. Men det ser ni inte, för jag på mig glasögon. Det ser ni kanske. Nu kollar jag ditåt. Nu kollar jag ditåt. Nu ditåt. Lite creepy. Nej, men den andra, det är en hemlisvlogg. Så det får ni säga när det kommer ut. Ja. Hejdå. Detta var väl en liten vlogg, så hejdå.